flyga bort. Grånande sol. Jävla dåre. Tjena. Hej. Festlig ost. Vadå? Vad är det för fel på osten? Fel, vadå fel? Den är festlig. Jävligt festlig. Festlig ost. Hörru du, jag vet vad du menar. Din missledda, dumma fan. Det är honom du menar. Men ser du, jag skiter i om du gillar mina kisar eller inte. Jag skiter i det, ser du. Jag skiter i om de inte passar dig. Men en sak ska du veta jävligt noga. Ingen av mina polare gillar dig, va? För du är en sned jävla typ med dina utvikningsbrudar och dina dikter. Du har ju inte fattat någonting. Inte. Inte ett jävla dugsrö. Vet du vad du ska, Jack? Nej, vad ska jag? Du ska vara så jävla god och försvinna ur mitt liv. Har du på stubben då? På stubben! Släpp det för fan! Släpp!